Hej TikTok. 45 000 kronor. Ja, så mycket handlade en 7-årig pojke för i 2 populära mobilspel. Ja, alltså de här 45 000 kronorna. Det verkar väldigt konstigt att den här mamman går direkt till ARN och kräver dem. Alltså ARN är inte som någon bank som betalar ut pengar för felaktiga inköp eller för liksom reklamerade saker. Hon måste ju först och främst reklamera det här till företaget där då köpet har skett. Sen om man inte kommer överens med dem, då kan man gå till ARN i så fall. Och dessutom så tror jag att har en 7-åring gjort de här köpen, då är det nog inte ett giltigt avtal. Då är det någon typ av avtalsbrott. För i Sverige måste man liksom vara 18 år för att ingå avtal med företag och köpa saker och så. Och hon verkar inte riktigt ha koll på hur det här funkar. Så jag funderar på om jag kanske ska försöka få tag på henne och erbjuda mina tjänster för en liten provision på 10-20% och se om hon vill ha hjälp att faktiskt försöka få igenom den här reklamationen och få tillbaka pengarna. För hon har liksom börjat i fel ände. Så om det är någon som vet vem den här mamman är som har blivit av med de här 45 000 kronorna, tagga henne gärna i den här filmen så jag kan få kontakt med henne.